Välkomna ska ni vara. Jättekul att ni är här. Julia heter jag. Jag jobbar på Sensus studieförbund. Och jag är en av dem som är med och roddar ett koncept som heter Hållbarhetsstuga. Som är det som bjuder in till dagens samtal med Stefan från Out North. Och du kommer få presentera dig lite mer alldeles strax. Jag ska också bara lite kort säga att Sensus, vi är ett studieförbund. Vi jobbar med folkbildning, vilket innebär att när människor lär sig av varandra, helt eller informell bildning. Och det här är en del av det, att vi får träffas och mötas och fråga och lära oss mer. Och Hållbarhetsstugan bjuder därför in till de här typen av samtal som vi kallar för samtalsserie. Där vi har lite olika gäster inbjudna och lite olika teman som vi berör i Hållbarhetsstugan. Och just ikväll så kommer vi då att få prata med Stefan på Outnor och få höra lite grann om vad ni ställs inför för utmaningar och hur ni jobbar med hållbarhet. Och sen har vi fått mycket frågor då från olika personer som man har fått skicka in inför det här samtalet som vi kommer att prata om sen, Stefan och jag. Och upplägget kommer vara så att jag kommer lämna över sen till Stefan, så kommer han få presentera sig själv och få presentera Out Norths hållbarhetsarbete och ge lite grunder där, så har vi det att stå för på. Och sen så kommer vi ha ett samtal tillsammans utifrån det och utifrån då de olika frågorna som har kommit in. Men gott så. Då lämnar jag över till dig, Stefan. Tack. Trevligt att vara här. Roligt. Hej allihop. Och Stefan Gustafsson heter jag. Och idag jobbar jag då som hållbarhetschef och även ansvarig för våra egna varumärken på bolaget som heter Out North. Jag har haft många olika roller där i Out North. Var med och grundade det en gång för jättemånga år sedan. I början av 2005 var det. Och jag har en liten presentation jag ska ta er igenom, tänkte jag. Där har vi den. En bild uppifrån Grövelsjön. Och först lite grann bara om Out North då. Vi är i huvudsak ett e-handelsbolag inom friluftsliv. Vi har två fysiska butiker. En i Kalmar där vi började en gång i tiden och en i Växjö där vi numera har vårt huvudkontor. Det vi brinner för är egentligen att vi vill att fler ska vistas utomhus och vi vet att gör man det så mår man ofta bra. Det tycker vi om. Har vuxit ganska mycket och omsätter lite grann över 1 miljard idag. Grundat som sagt 2005. Vi är idag ungefär 150 anställda med huvudkontor i Växjö och lager, logistik och en del andra funktioner här i Göteborg där vi sitter idag. Vi jobbar både med det vi kallar för partnerbransch, alltså externa varumärken. Det är flera hundra stycken som vi representerar där och sen har vi några stycken egna varumärken då som jag har varit med och byggt upp i ett team. Vi säljer i Sverige, Norge, Finland, Danmark, Tyskland och en del utöver de regionerna också. Sedan några år så ingår vi tillsammans med Fjällsport i ett företag som heter Out Nordic. Och det gör vi för att vår huvudägare eller vår ägare numera är ett danskt företag som heter Egmont. Och i min vardag så jobbar jag tillsammans med personer i både Outnort och Fjällsport. Och till exempel hållbarhetsfrågor jobbar vi gemensamt med. Se om vi kommer vidare här. Hoppar den. Vi har satt ihop en förklaring lite med hur vi ser på hållbarhet och vad vi vill göra. Det vi har sagt då är att vi vill göra så litet fotavtryck som möjligt på vår planet. Vi vill göra det tillsammans med människor som är bra och i en affärsmodell som är långsiktigt hållbar. Och det är ju egentligen tankarna bakom det. De ser man ju här. Det här är ju, som många av er säkert känner igen, FNs 17 globala mål. Och här har man på ett ganska trevligt sätt grupperat dem, tycker jag, där man ser att det handlar ju
vi har ju vår planet och biosfären som vi måste förhålla oss till, och det är de sätter på något sätt yttre ramarna. Innanför det har vi samhället och med allt vad det innebär, som vi också har att förhålla oss till. Och sen i mitten av det så har vi ekonomin som också måste vara hållbar. Det var det vi refererade till med vår affär och affärsmodell. Jag tänkte idag prata lite grann inledningsvis här då om ett par områden, om kemikaliefrågor, klimatet, sociala frågor, och sen har vi lite välgörenhet och samarbeten. Här har jag bara plockat ut några av de globala målen som det möjligtvis kan relatera till. Då. Kemikaliefrågor är ju, det är väldigt komplext. Vi tar ganska mycket hjälp från en organisation som heter RISE. Där det är en statligt företag som hjälper oss i en kemikaliegrupp. Vi har många kollegor i branschen som är med där också. Och den här illustrationen har man tagit fram för att försöka visa lite vad, det är inte bara kemikalielagstiftning här, utan det är också produktlagstiftning och säkerhetslagstiftning. Många av er kanske känner igen på den mittersta blomman, ett blomblad till vänster, där så står det REACH. Och det är ju en kemikalielagstiftning, en europeisk kemikalielagstiftning, där man har försökt samla väldigt mycket av kemikalielagstiftningen. Men det finns fortfarande annan lagstiftning att förhålla sig till också. Jag tycker mest den illustrerar komplexiteten med kemikaliefrågor egentligen, den här blomman. Och den arbetar vi ju med. Lagstiftningen är ju naturligtvis en bas som vi har att förhålla oss till hela tiden. Ovanpå den så har vi sedan tagit fram vad vi kallar för blocklist, phase-out list och preferred attributes. Blocklist är till exempel produktionsmetoder eller kemikalier som vi inte tillåter. Det kan vara merinoull, får inte vara ifrån gårdar där man använder sig av mulesing till exempel. Eller vi vill inte ha biocider i träningskläder som är vanligt att man stoppar i för att hantera odör. Phase-out list, då är det, det kan vara produktionsmetoder eller kemikalier eller material som vi vill sluta med, men vi har inte hittat någon möjlighet till det än. Ett typiskt exempel där kan vara till exempel PVC, som ju är en plast där PVC i sig behöver inte vara problematiskt, men man tillsätter saker till PVC, mjukgörare till exempel, som kan vara problematiska. Vi säljer en del stand-up paddleboards. Där har vi till exempel inte hittat något bra alternativ till PVC. Utan då får vi säkert istället försöka hantera och testa den här PVC så att den inte innehåller de här problematiska kemikalierna. Och sen har vi ovanpå det någonting som vi också kommunicerar till våra partner då, kallar för preferred attributes. Vi har ju inte gjort så på vår sajt att vi har sagt att det här är en grön produkt som är bättre än andra, utan då har vi istället försökt hitta objektiva märkningar eller produktionsmetoder kan det vara också. Och sen är vår ambition då att kommunicera dem ut till våra kunder, att man har möjlighet att filtrera på dem. Och när vi jobbar med kemikaliefrågor så har jag satt upp en arbetsordning här egentligen. Och vi har hjälp, som jag sa, av kemikaliegruppen inom RISE. Vi har även konsulthjälp inne regelbundet. Och vi har samarbete med olika testlab, till exempel SGS. En viktig del här i kemikaliearbetet är leverantörsutval, att vi väljer rätt samarbetspartner som vet vad de håller på med och förstår kemikalielagstiftning. Vi skriver naturligtvis kontrakt med våra leverantörer där vi tar med en kemikalieguide, och vi ställer också lite kontrollfrågor, till exempel grundläggande kunskap om REACH. Sen på de produkter vi själva producerar så samlar vi in, om vi inte själva gör en BOM, en bill of material, så samlar vi in den, alla delar i produkten, vad det innehåller, och utifrån den så upprättar vi en CIF, en Chemicals in Focus, där vi tittar på även här, det här materialet kan vara problematiskt, det här behöver vi ha extra koll på. Och sen finns det vissa material då som vi testar för riskkemikalier.
Så mycket är ju förebyggande arbete och ett arbete tillsammans med våra underleverantörer. Sen jobbar vi också med stickprovstester, fasa ut material som vi anser vara problematiska och inte minst nominera mer och mer egna material och tillbehör. Så att vi, och en viktig del i kemikaliearbetet är också då att när man har testat att vi kan säkerställa att nästa gång vi köper samma produkt så är det samma material och att man inte har hittat något nytt material eller som en delkomponent i produkten. Så helt snabbt om kemikaliearbetet där egentligen då. När det gäller klimatet så har vi satt upp en målsättning då att vi ska vara klimatneutrala 2028. Klimatneutralitet i sig kan man ju diskutera då. Man kan väl säga att det finns inget dåligt med det. Sen vet vi då att det är ju inte lösningen. Man kan säga att ett bolag som är klimatneutralt, då är man hemma, då är det färdigt. Men det finns, vi har valt den vägen att gå. Och då börjar man med naturligtvis att definiera, och i vårt fall är det ganska lätt, hela organisationen ska vara med. Vi har valt en standard som heter PAS 2060 och vi har sagt att vi ska mäta alla tre skopen då. Vi dokumenterar detta och sparar naturligtvis underlag och källor till det vi har mätt. Och allting ska vara spårbart, vi har ett verktyg för det. Analysera, tolka och redovisa de resultaten. Sen har vi en tredje part som verifierar det åt oss då och ser till att vi inte har gått bort oss någonstans. Och sen kommer det viktiga arbetet att försöka minska de här utsläppet. Också det svåraste att hitta initiativ som, där man verkligen kan minska. Och sen är ju tanken då när man pratar klimatneutralitet att det man inte kan reducera eller plocka bort, det får man kompensera för. Vi har inte hållit på med det här jättelänge, men förra året började vi mäta. I år mäter vi lite fler utsläpp då, men man börjar ju med scope 1 som är den egna verksamheten. Scope 2 som är med, ja, i princip att där man hyr in sig den elen, värmen och så vidare. Och sen har vi en del delar i scope 3 som vi fick med första året då, som var transporter och tjänsteresor, både ingående och utgående transporter. Och sen i år så adderar vi fler delar av scope 3 som vi ska mäta. Resultatet kan man se här då, och då ser man att trots att vi bara har börjat nosa på det man kallar för scope 3 så är det som är totalt dominerande. Vi ligger alltså på, när vi har tagit med de transporterna som vi är operationellt ansvariga för själva, så ligger vi på totala utsläpp på cirka 1000 ton. Då mäter man ju koldioxidekvivalenter, man omvandlar alla klimatgaser till koldioxidekvivalenter egentligen. Men vi vet redan att det här är egentligen bara en liten del av de utsläppen som vi behöver ta ansvar för när vi ska inkludera hela scope 3. En grov uppskattning är att totala utsläppen, om vi inkluderar även produktion, så är vi uppe kanske på 20 000 ton istället för de här 1 000 som vi pratar om här. En uppdelning av det vi har mätt, så ser man att det är transporterna, utgående transporter som är den stora biten. Här har vi med då bara delar av de ingående transporterna, för att vi har det som vi hade lättast att få statistik på, det vi hade operationellt ansvar för själva, de transporterna vi köpte, och mycket av det var ju produktionen av de egna produkterna egentligen. Och sen det andra är ju ganska blygsamt jämfört med transporterna faktiskt. Lite bara listor på vad vi har sett att vi kan göra och i vissa fall har gjort för att minska vår klimatpåverkan då egentligen. Så ganska tidigt så ser man ju i det här då att flygtransporter är ju väldigt problematiskt. Så det försöker vi verkligen undvika. I år till exempel nu som har ju varit ganska turbulent både på produktionen på fabriker men även transporter, så har vi i vissa fall blivit erbjudna av våra underleverantörer att ja, men vi vet att vi är försenade med leveranser så vi kan flyga hem de här produkterna till er. Så får ni dem kanske i tid och kan sälja dem när ni har tänkt sälja dem istället för att de kommer in till er för sent. Men då har vi har tagit ett sådant beslut att på vår egen produktion så accepterar vi inte flygfrakten. Så vi väntar fortfarande på en del produkter som skulle kommit
i september som vi nu får i december, i januari. Men då har vi, det har vi stått upp för. Sjötransporterna är ju ur ett klimatperspektiv inte så problematiska. De är ganska energieffektiva. Men börjar lägga någonting på flyget så ökar klimatutsläppen ungefär med en faktor på 50. Så det är liksom 50 gånger så mycket utsläpp på flyget. En klassiker på e-handel då är ju att man inte transporterar luft. Det jobbar vi hårt för. Sen har vi mycket ny personal som vi hela tiden behöver träna i det här. Så det är ett pågående arbete och vi misslyckas ibland. Ibland får vi tillbaka från våra kunder att vi har skickat för stora paket. Men det är något vi tar på allvar och jobbar med. Resa smartare och mindre, det är något som pandemin har lärt oss att det går att utnyttja ny teknik för möten. Förpackningsfrågor har vi tittat på. Vi har landat i att på utgående förpackningar så är den bästa mixen för oss att skicka så mycket som möjligt i plastpåsar. Och då är det en återvunnen plastpåse, för det blir minst skrymmande. Och sen det som inte tål att skickas plastpåsar eller inte får plats, då blir det återvunnen kartong istället, som vi i dagsläget fyller upp med upplåst plast faktiskt. Vi tittar på alternativen också. Aktiva elval naturligtvis, det är ju ganska enkelt att göra i Norden. Då har vi valt det vi tror är bäst och sen har vi installerat solceller på taket på vår anläggning som hjälper oss tillgodose en del av vår elbehov egentligen då. Minska elförbrukning kan man göra. Transporterna, det är väl ganska hoppfullt egentligen om man tittar på landtransporter. Där tror jag att det kommer ju hända ganska mycket. Att inom kort så kan vi gå över helt på el och så vidare. Jobbpendling ska man inte glömma bort i det här. Materialförbrukning naturligtvis. Även transporter under produktion, transport av råmaterial till och från fabriker. Energiförbrukning i produktion tror vi är en källa där vi kan göra mycket. Och sen är det ju den här biten med konsumtionen då också. Vi kan få att produkterna kan leva längre, återvinna mer. Ett bättre konsumtionsmönster. Och vi diskuterar också nya affärsmodeller. Kanske, ja. Sen om det är vi som ska göra det eller inte. Det kommer säkert någon fråga på det också sen, tänker jag. Det var snabbt egentligen bara om klimatet där. Lite om de sociala frågorna så är det ju ofta att man har mycket fokus på sin produktion, kanske sina underleverantörer. Men naturligtvis så ska man också se om det egna huset. Vi har HR-resurser på våra bolag och som jobbar ju aktivt med jämställdhet, mångfald, trivsel, stress. Vi har whistleblower-funktion och vi gör hela tiden anonyma medarbetarundersökningar som sen respektive chef i bolagen får ta action på. Sen då på våra egna varumärken, egen produktion, då har vi en bas i ett europeiskt samarbete som heter Amfore BSCI. Där vi har enats egentligen, eller vi har anammat den uppförandekod som man har satt upp där. Och tanken med Amfore är att istället om vi har 50 underleverantörer, så istället för att vi skickar inspektörer till alla dem, så kan vi kanske vi kan ta fullt ansvar för 5 stycken och se till att där görs det inspektioner enligt den här uppförandekoden varje år. Och de andra 45, då har vi ett verktyg där vi kan logga in och se att andra kunder till de leverantörerna sköter dem och gör inspektionerna och driver utvecklingen framåt där. Annars är det naturligtvis mycket reglerat via kontrakt, inspektioner. Vi har öppna fabrikslistor på vår textil och skoproduktion. Val av land är ju viktigt. Det kommer vi också säkert tillbaka till på frågorna, kan jag tänka mig. På våra externa varumärken så känner vi väl att vi behöver göra mer. Men vi har ju en bas naturligtvis i en uppförandekod, code of conduct och kontrakt. Men vi gör inte speciellt mycket inspektioner där, utan vi förlitar oss på att våra partner där gör sitt jobb. Men där, vi behöver sannolikt göra mer där också. Um,
lite då samarbeten och partners som vi har. Vi har ett par av våra varumärken anslutna till 1% for the Planet, som är en amerikansk organisation där vi då egentligen förbinder oss till att donera minst 1% av omsättningen på de varumärkena till någon välgörande eller miljöfrämjande organisation som också är ansluten. Och de flesta av dem som jag listat här går egentligen under det paraplyet. Vi har jobbat med Trees for All, som är ett holländskt bolag som hjälper oss med vår klimatkompensation. Vi jobbar med Naturskyddsföreningen, Naturarvet som skyddar den här gammelskog som finns kvar i Sverige. Vi jobbar med Naturvärnförbundet i Norge, Dansk Natur. Danska. motsvarigheten till Naturskyddsföreningen i Danmark. John Nurminen Foundation i Finland som jobbar för att rena Östersjön. Och Världsnaturfonden i Sverige är vi också partner till. Sen har vi ju, är vi ganska noga med numera att ingenting, om vi får in returer som vi inte kan sälja eller reklamationer, så undviker vi i det längsta att slänga någonting, utan då försöker vi ge de produkterna ett nytt liv. Och då har vi jobbat en del med Stadsmissionen här i Göteborg eller Röda Korset. Vi försöker också stötta friluftsliv, så vi är samarbetspartner till Friluftsfrämjandet och Svenska Turistföreningen. Sen avslutningsvis, då jag har inte berättat allt vad vi har gjort och så här, men lite bara för att visa att det är en blandning av smått och stort, så lite små saker som vi har gjort under 2021. Så har vi till exempel då, om ni tittar i, ibland när man öppnar en påse med något textilt, så trillar det ut en liten påse, och det kan fortfarande vara så att det är såna här små silikonkulor i dem. De kan vara lite kemiskt problematiska, så då har vi gått över till ett annat fabrikat där som i huvudsak är salt och stärkelse. Det har vi gjort på alla våra egna produktioner. Vi har sett till nu, det gjorde vi nu i november, och så inledde vi ett samarbete där våra kunder efter donation, efter köp, för vi vet att när man precis har betalat för något så är det lättare att man gör slag i saken och gör någon donation som man kanske har tänkt göra tidigare. Så då har vi på ett enkelt sätt möjliggjort det. Och just nu är det Naturarvet som vi jobbar med här, den här gammelskogen. Sen har vi börjat då vi har mycket av våra egna produkter produceras i Kina. Då har vi börjat samla in verklig data. Så vi har gått ut till våra fabriker där och frågat, okej, hur mycket energi förbrukar ni egentligen i vår produktion? Vad är det för typ av energi? Är det kolkraft, är det sol eller är det vindkraft, är det kärnkraft? Hur mycket material förbrukar ni till våra produkter, och hur mycket transporteras de materialen till er? För att vi då, det finns ju schablondata på sånt här, så att man, det är ju så vi kan uppskatta att vi, som jag nämnde tidigare, kanske är uppe på 20 000 ton i klimatbelastning när vi inkluderar vår produktion. Men vår ambition är att jämföra det med verklig data, och det är vi lite stolta över att vi har kommit igång med. För när vi pratar med fabrikerna där så är de ganska ovana vid det. Vi är först på de fabrikerna vi har varit på i alla fall med att ställa den typen av frågor. Sen har vi under året lanserat ett par testkollektioner. Vi har en kollektion som heter Zero Color, där vi tänkte egentligen då att vi vet att infärgning av textil är väldigt både vattenintensivt och kemikalieintensivt. Och det finns bättre metoder att färga in i slutna system och sånt här idag. Det jobbar vi också mot. Men så tänkte vi, om vi inte färgar in alls där, då slipper vi den problematiken. Så då gjorde vi den här galna idén då att producera vita tält och vita sovsäckar, vita packpåsar. Inte varit någon kioskvältare, men det har varit ganska uppmärksammat och sålt en del, så det är någonting vi tänker fortsätta med. Vi har också tagit fram en sån här tvättpåse med ett speciellt nät i, som fångar upp väldigt mycket av mikrofiber och mikroplaster, som ju är ett problem i egentligen all textil släpper ifrån sig det när man tvättar. Man tänker ju ofta annars mycket på flis när man pratar om mikroplaster, men det kommer från all textil. Vi har under året också anslutit ytterligare ett varumärke till 1% for the Planet. Vi har jobbat med att
ta fram mer reservdelar, reparationskit, antingen inkluderade i produkterna vid leverans eller erbjuda det så på webben då för att man ska kunna förlänga livet på sina produkter. Och sen har vi tagit, jag sa det innan med flygtransport av produkter, att vi har stoppat det. Vi har också sagt att ingen i våra bolag får ta några korta flygresor. Så finns det ett alternativ där man kan åka tåg på 5 timmar eller mindre så flyger vi. Det var nog sista sliden där egentligen i min presentation. Ja, toppen. Tack Stefan. Tack. Superspännande att få höra och få det gediget arbete bakom. Och det är ju många olika delar i det förstås. När man har så pass stor, det är ju ganska mycket produktion och andra märken som ni har in och allt möjligt. Det finns mycket att göra. Finns det. Ja, jag kan tänka mig det. Så tack för det. Jättespännande att få höra. Och vi kommer att snappa upp flera och beröra de här delarna igen, tänker jag, ut efter samtal och frågor och sådär. Men det är jätteskönt att få den här överblicken. Så att vi vet lite grann vad ni har stått inför och står i. Men jag tänkte lite innan jag zoomar in på lite frågor och så vi har fått. Så lite grann så här höja blicken. För du nämnde en hel del om att säga, ni vill ha en långsiktig hållbar affärsmodell, att det ska vara att ekonomin då måste vara hållbar. Och där tänker jag lite grann just den här, vilken roll ser du att Outnorth som företag har i ett hållbarhetsarbete? Är det givet? Är det liksom, vad har ni för roll i det hela? Liksom, hur har ni kommit fram till där ni är idag liksom, med de ansvar ni tar? Om du är med på. Ja, precis. Ja, men vi hävdar ju inte att vi är ett hållbart bolag. Där är vi inte. Det kan vi liksom inte säga. Men vi vill göra så gott vi kan. Det vill vi verkligen. Och det är ju flera orsaker till det egentligen. Dels så vill våra kunder att vi tar ansvar. Det förväntar sig våra kunder av oss egentligen. Det är också så att våra medarbetare är väldigt engagerade i de här frågorna. Tendens där är väl att ju yngre medarbetare, ju mer intresse har vi sett egentligen. Sen är det också så att det är ju rätt sak att göra. Vi som, precis som alla andra i samhället, måste göra någonting. Och det känner vi nog de flesta av oss i ledningsgruppen också, att vi vill göra det här. Sen har vi också en ägare som ställer mer och mer frågor till oss och driver på i form av Egmont. Egmont är ju en stiftelse. Det känns också ganska bra. Det kan man nämna också. De pengarna som tjänas i Egmont, antingen investeras de i verksamheten eller delas de ut till behövande barn. Så det är lite plus med det också, tycker jag. Men man kan väl säga att det är en blandning av att vi vill göra rätt saker, och det är också affärsmässigt rätt att göra det för våra kunder kräver det av oss och våra anställda kräver det. Just det. Men är det en stor, precis, kunderna och de anställda kräver det, och det kopplar ju då till konsumtionen, tänker jag. För om ni ska gå in med vinst så behöver kunderna vara nöjda, så att säga. Ja, utan kunder och utan anställda så kommer man inte så långt. För jag tänkte på den balansen när man gör de avvägningarna, det här med att vara vinstdrivande företag. Att vara ett vinstdrivande företag men ta ansvar för hållbarheten och liksom den balansen, tänker jag, kan vara svår. Eller? Absolut. Det största utmaningen vi står inför är ju det här att vi lever av att sälja produkter. Vi vill ha tillväxt, men planeten behöver ju absoluta reduktioner av utsläppen. Så det är ju liksom, det är den stora knuten egentligen. Som man liksom, det får vi ju leva med och göra så gott vi kan av. Just det. Men som du säger, ni är en del av en större, större ansvar för att alla måste göra något och vi hjälps åt, så att säga. Så att det blir, precis, ni drar era stort till stacken, men att det kan också vara vi känner nog, precis som många tror jag i samhället, att vi gör ju inte tillräckligt. Vi vill ju vara med. Just det. Ja, men spännande. Och jag tänker lite också
backa in mot just det här med, ja, men produktionen. Du nämnde ju en del om det och vi har fått en hel del frågor om det också. Och vad jag, det här med egen produktion, det nämnde ju, det kan ni kontrollera mer. Det är lättare. Men Urberg till exempel, det är ett märke vad ni har. Är det fler märken som är egen? Ja, vi har sex stycken. Ni har sex stycken, ja, men bra. Då, så, men de då märkena, de sex märkena kan ni ju ha mer kontroll på. Men jag såg också en del, för det... På hemsidan till exempel har ni då kunnat publicera vart fabrikerna är, hittade jag. Och då går det att följa som konsument lättare, vilket är ju en fördel, tänker jag, om man vill veta. Men där är det ju också, som du nämnde, många fabriker ligger i Kina till exempel. Hur tänker man där med just så här, är det nödvändigt för att få det att gå runt? Finns det alternativ? Behövs det alternativ? Finns det utmaningar med att fabrikerna ligger just i Kina? Ja, men Kina det finns ju mycket att säga om Kina. Jag tycker man får dela upp den frågan lite om Kina. Om man tittar på arbetsvillkor, som är, det är ju en aspekt av det, så tror jag att den frågan kan vi hantera. Där har jag väl ganska liten förståelse för om man säger att Kina skulle vara sämre än Vietnam eller så vidare. Det tror jag inte på. Det är inte ens säkert att det är sämre än Baltikum eller södra Europa. Utan den frågan, den kan man ju liksom... Där kan man ju ha oro, men den tror jag vi kan hantera. Att det är okej arbetsvillkor på fabrikerna. Det kan säkert gå fel någon gång, men den bör vi kunna hantera. Och vi försöker hantera den bland annat genom Unforged BCI, som jag sa. Sen är en annan fråga som angående Kina och produktion där, det är ju det här med att det är långa transporter. Den tycker inte jag ser ut att vara jätteproblematisk den heller. För det är ganska energieffektiva. Det är inte speciellt mycket större utsläpp från Shanghai till Göteborg. Det går bort hela vägen. Sen har vi vårt lager 2 kilometer från hamnen. Däremellan kör vi med lastbilar som går på HVO-bränsle. Det är ganska energieffektivt. Skulle vi skicka något med lastbil från Mellaneuropa, eller ja, definitivt södra Europa, och det går lastbil hem upp till oss, så skulle det vara större klimatutsläpp på det. Så själva transporterna där behöver inte vara det problematiska heller. Sen har man ju hållbarhetsaspekten där. Kan vi producera någonting i Sverige med den energimixen vi har i Sverige, så är ju det naturligtvis bättre. Men då kan man ju vända på det och fundera på, men då är ju i alla fall förbättringspotentialen, den är ju större i Kina. Det kommer ju producera saker i Kina. Kan vi förbättra det, så gör vi något gott. Men den frågan som jag tycker är svårast med Kina, det är ju liksom att det är en diktatur. Och där på något sätt har ju utvecklingen gått åt fel håll. Som jag ser det. 10 år sedan så trodde nog jag, och kanske fler med mig, att utvecklingen skulle fortsätta i vad man ändå kunde se var en bra utveckling, kanske att man skulle få mer av yttrandefrihet och så vidare, men det har ju gått mot ett mer repressivt samhälle. Det tycker jag är problematiskt, och det brottas vi med. Är det, ska vi ändå vara kvar i Kina? Nu har det de sista 2 åren så har det ju egentligen varit omöjligt att sourca någonting, för vi har inte kunnat åka överhuvudtaget, men sourca någonting. Alltså leta alternativ. Man har inte kunnat resa. Men den brottas vi lite grann med. Ytterligare en fråga kan ju vara, som kommer upp om Kina, kan ju också vara liksom kvalitet på produkter. Men det är också egentligen en icke-fråga. För det går att göra jättebilliga saker i Kina. Men de tillverkar ju också världens mest avancerade produkter i Kina. Så det är inte så. Åker man dit så kan man nog bli förvånad över liksom hur det är inte säkert att det ser ut som man föreställer sig, att det är jordstampade golv och så vidare. Nej, precis. Det är väldigt, väldigt utvecklat. Så är det. Men vårt största bekymmer kring Kina, det vi funderar mest kring, det är ju liksom att det är en diktatur. Och sen är det ju det här med Xinjiang-provinsen till exempel som har kommit upp. Men då försöker vi ju verkligen säkerställa att vi inte har någon produktion där, att vi inte köper någonting därifrån. Just det. Vi har en fråga från rummet. Släpper in den. Ja, hej. Perfekt.
Det var två frågor angående just Kina och transporterna, eller tre egentligen. Det första är, i presentationen så nämnde du att ni är inne i de olika faserna för att nå klimatneutralitet. Och ettan och tvåan berörde ju er egna verksamhet, om jag kommer ihåg rätt. Nummer tre så fanns det även då produktion hos andra, men där ni har fokuserat på, som man såg, var ju transporterna, som du nämnde också, med båt från Kina till Sverige. Men hur är det med era egna tillverkningar då, era egna märken i Kina? Det fanns inte med i det skåpet nu, och är det däremot medräknat till det här klimatmålet då som ni hade till, nu ska jag se, var det 2038? Ja, men de transporterna som låg där som inkommande transport i Scope 3, det var vår egen produktion. För det är egentligen det är den transporten vi har operativ kontroll över idag. Annars när vi köper produkter från ett externt varumärke så kräver det lite mer under. Vi ska lista de utsläppen också, men de har vi inte grepp om idag. Så de utsläppen som stod där var de egen produktionen. Men det, till 2028, då vill vi vara klimatneutrala inklusive allt. Då vill vi ha med produktionen, naturligtvis alla transporter, även användandet av produkten och i slutändan kasserandet av produkten. Men den stora belastningen ligger i produktionen, och den har vi inte med alls i den början som vi har gjort idag. Okej. Okay. En annan fråga just där också, med som du nämnde, alternativet att producera hemma. En del företag har ju valt att flytta produktionen från Kina till Europa, och till exempel till och med hem till Sverige. Är det några sådana tankar som ni har tänkt på eller tittat eller räknat på? Ja, det kan jag inte säga att vi har gjort på allvar. Jag förstår ju den tanken och jag tycker det kan vara sympatiskt och så, men jag lever ju fortfarande i efter det jag har lärt mig i skolan, att vi alla mår bra, eller ja, det främjar utvecklingen och gynnar oss alla med handel. Det tror jag fortfarande på. Jag tror inte på att vi skulle flytta tillbaks textilproduktion till Borås igen eller så här. Man kan säkert göra det i vissa fall och så här, men om man skulle liksom ta det hela vägen och tro att vi skulle bli självförsörjande på allting, jag tror inte på det. Men tror inte på det utifrån att det gynnar miljön, eller att det liksom för det, men det är ekonomiskt aspekt, alltså den globala ekonomiska utvecklingen, eller kan du utveckla den? Ja, precis. Ja. Jag kan inte förstå hur det skulle fungera, att vi skulle gå tillbaka till det igen. Gynna miljön. Jag vet, ja, kanske, men jag tror ju att vi också i allt det här ska vara lite rädda om det vi har byggt upp också. Även om det vi vet att vi måste göra drastiska saker, absolut. Mm. Men om vi skulle bli självförsörjande på allting igen, jag tror inte det är realistiskt. Mm. Att det är inte möjligt, eller det är inte vägen att gå. Liksom, så. Jag tror inte det. Jag hade en till där då på just Kina, och det du tog upp här och nämnde tidigare, just den allvarliga biten, demokrati eller mänskliga rättigheter, eller både och kan man väl ta då till Kina. Ställer ni några krav, eller på något sätt försöker ni påverka era leverantörer eller era, heter det, deras medarbetare, eller på något sätt i den här riktningen? Eller är det så att ni måste välja det som finns? Om du förstår frågan. Ja, men det finns ju i de här uppförandekoden i A4 BCI, så finns det är ju ganska stort fokus på medarbetarnas välmående och så. Så brukar det ju, är det ju en fråga där om fackföreningar till exempel. Den blir ju inte något bra betyg på, för det finns bara en fackförening i Kina. Och den, ja,
deras statliga, eller? Precis. Ja. Så där händer det ju inte så mycket. Men som jag sa innan, jag tror att vi kan hantera att de som jobbar på de fabrikerna som vi producerar på har okej arbetsvillkor. Det är liksom inget som hindrar det i Kina, utan det stora problemet är ju dels att vi vill ju absolut inte producera i Xinjiang, eller om det är tvångsarbete eller något sånt. Och sen är det ju den övergripande frågan då att ja, men det här är en militär diktatur, och då blir det ju, då får man ju ta ställning till, ska Sverige vara där överhuvudtaget? Nu har vi EU har ju valt att ha utbyte med Kina. Ja, så. Och det är möjligt att vi som bolag borde ta ett annat beslut. Jag kan inte svara på det. Jag tycker det är en svår fråga. Mm. Mm. Jag tänkte vi tar en sista bara tanke innan vi bryter för lite bensträckar paus. Men just för nu har vi ju pratat främst om era egna märken. Det är det ni kan kontrollera, som du säger. Och du nämnde lite att ni kontrollerar inte andra märken som ni tar in. Men finns det något tankar på att ställa krav eller bara ta in vissa typer av märken som upprätthåller en viss nivå? Finns det någon sån skala när man kan liksom lita sig emot? Eller hur har ni tänkt där? Eller inte? Ja, nej, men vi har ju vissa krav på liksom i de kontakten, så reglerar vi också kemikalielagstiftning och det som jag nämnde med blocklist och så här. Men jag känner väl att vi har mer att göra där, det har vi. Sen liksom vi har lagt mycket av fokuset på den egna produktionen, har vi än så länge. Ställa om det först, ja, tänker jag, ja. Vi väl en. Okay. Men det finns tankar på att det finns mer att göra där, som sagt. Absolut. Ja. Och en viktig sak där är ju naturligtvis att vi vill ju inte sälja saker som går sönder. Och det är ju en jätteviktig hållbarhetsaspekt. Då. Så att då tar vi in en leverantör och har mycket reklamationer, då slutar vi sälja de produkterna också. Just det. Du nämnde att ni sätter krav på det här med mulesing. Nu kan inte jag uttala det, men bara så att vi är med på vad det är. Och det är alltså då hur djuren blir behandlade just vid merino ull. Eller hur? Ja, men det är ju en... precis, de kan ju bli angripna av av fluglarver som lägger ägg i bakdelen på dem. Och då är ett sätt för att bli av. Det är inte roligt att ha de där fluglarverna i pälsen heller, men det är det de gör eller har gjort tidigare på en del ställen, var att de bara sågade av bakdelen på djuren och det blev liksom köttsår där för att de inte skulle vara angripa av de här fluglarverna. Nu har det varit så mycket diskussion kring det där, så att mycket av det har liksom fasats ut, så att det är inte svårt för oss att ställa de kraven längre. Okej. Okay. Och det är också lite att det har blivit uppmärksammat. Absolut. Så att det då hjälper er i längden också. Absolut, så är det. Och det kan man ju säga, det gäller ju på kemikaliefrågan också. Där är vi ju tacksamma att det finns de här europeiska lagstiftningarna. För hade vi kommit med en svensk lagstiftning och försöka få stora producenter att anpassa sig till den, så hade det varit mycket jobbigare. Så där känner vi ju verkligen att det är vi glada att vi är en del av en europeisk lagstiftning. Just att få stödet där. Ja. Jag tänker lite grann det här. Ja, men du sa ju lite det här med i presentationen också, så att vi vill att saker ska hålla. Och där tänkte vi har fått en hel del frågor om det här med pris versus kvalitet. Hur tänker ni där med att kanske vissa att det ska kosta mindre för att det kanske ska vara tillgängligt eller så, inte allt för dyrt? Behöver man då tumma på kvaliteten? Vad är det för långsiktiga konsekvenser? Skulle man öka på kvaliteten på allt? Skulle det bli för dyrt? Ja, hur har man tänkt med den avvägningen? Det är ju, kvaliteten är ju väldigt, väldigt viktig, och det ser man ju när man börjar titta på hållbarhetsarbetet. Så jag skulle nog säga att senaste åren har det blivit ännu mer fokus på oss, för oss att verkligen försöka lyfta kvaliteten. Och det är nog så att det är en av de viktigaste sakerna vi kan göra. Vi har säkert produkter som där man skulle kunna höja kvaliteten
ännu mer, och då vill vi göra det. Så att, men det är lite ongoing business, där man kommer liksom aldrig i mål där, utan man får jobba vidare med det. Men det är nog en av de viktigaste frågorna om man pratar om hållbarhet. För kan en produkt hålla dubbelt så länge, så är ju liksom klimatavtrycket per år blir halverat direkt. Det blir sån hävstång på det. Sen då det lättaste är ju naturligtvis att bara köpa världens bästa material överallt och producera. Men det finns ju, det blir nog inte heller bra, för det blir lite elitistiskt, tror jag. Det är bara en del av samhället som har råd att köpa det. Så att den stora utmaningen är väl att försöka göra produkter som ändå är rimligt prissatta med bra kvalitet också. Och vad behöver man tumma på då? Är det sådär, om man då behöver komma ner i pris men ändå ha rimlig kvalitet, går det att säga vad man tummar på, om det är liksom löner, eller vad händer liksom i kedjan för att få ner priset men att behålla någorlunda kvalitet, om du förstår vad jag menar? Ja, precis. Material är en viktig del där. Att man, man väljer kanske billigare material. Det kan ju också vara att man har en snabbare produktion som blir lite slarvig. Men det är också en del hos oss att vi sätter av tillräckligt med resurser till att utveckla produkterna och liksom se att proverna är bra och att de har bra passform och så här. Men material är en viktig del. Vad är det för material i produkterna? Just det, valet av material från början. Ja, för det blir ju, Hållbarhetsstugan driver ju olika studiecirklar kring att just träffas i och att lära sig att laga just friluftsprylar och material och sådär. Så vi möts ju en del av just när en produkt har gått sönder. Ja. Vad uppstår det då för utmaningar i att kunna laga? Och där märker ju personerna som är engagerade att det är ganska stor skillnad beroende på grundmaterial, som du säger. Att ska man sy en ny söm för att sömmen har gått upp, så spricker det igen för att tyget är för tunt till exempel. Så det har slitits ut och så. Så det är ju en utmaning då. Jag tänkte där du sa att det räcker längre, att det blir billigare på lång sikt att ändå köpa en dyr produkt från början. Så är det ju, va. Men det är inte så lätt att säga det till de som inte har råd. Nej. Och att de bara ska vara hänvisade till second hand och så här. Det är en svår fråga. Som sagt, det kan bli lite elitistiskt om man bara ska sälja top notch hela tiden. Utan det gäller väl att hitta, det är ju det svåraste liksom, att hitta bra priser på tillräckligt bra kvalitet. Det är där vi vill hitta. Just det. Är det, nu tänker jag bara, är det en lösning där ni ser med just era egna märken, för det kan ni kontrollera, eller finns det hela spektrumet på marknaden av liksom lågpris, dyrare kvalitet? Vi vill ju gärna tro i alla fall att det finns en lucka för oss där. Sen ska jag väl säga med våra egna varumärken, det har varit en resa också. Nu är vi är stolta över de produkter vi sätter på marknaden. Men vi har haft produkter vi inte har varit stolta över också. Så det är liksom att en resa. Just det. Just det. Men nu vi får bra betyg för dem nu. Men det finns ju säkert andra produkter som kan mäta sig också. Men vi tycker att vi har hittat en liten lucka. Just det, att hålla sig inom en viss, ett spann liksom då. Sen är väl liksom det är snarare det man brottas med mer där, är väl det här det är inte något problematiskt med att en produkt är billig, det är det ju inte. Det problematiska är ju om det leder till en överkonsumtion. Just det. Det är väl snarare det, och det är ju också någonting vi brottas med, för vi lever av att sälja produkter, och det är klart vi sätter upp budgetar och vi har målsättningar av att sälja mer. Vad gör man om man behöver sälja mer? Jo, man promotar dem mer och så här. Och då är det ju liksom, är vi en del av problemet då, kan man ju fråga sig. Det kanske vi är delvis då. Det är ju en annan, om jag sa att Kina var någonting man brottas med, så är det här en annan fråga då. Ja, men det blir nästan, det är inte heller så att vi skulle göra någon en tjänst av att sluta sälja saker. Det tror jag inte. Nej. Men just det, om det är då
förebilder som du säger, eller personer som har råd att konsumera då billigare produkter och oftare. Men det man kan säga är väl att det är produktkvalitet i nyckeln, så att säga. Så det är nog en av de viktigaste saker vi kan göra, att säkerställa att det är bra kvalitet på produkten. Och det jobbar vi med att förbättra hela tiden. Just det. Ja, för där tänkte jag lite på att det går hand i hand där med både konsumtion och pris mot kvalitet och så. Men vilket ansvar känner du eller Outnort att ni har just att informera kring det vid köp eller sådär? Jag tänker, om jag googlar in på hemsidan och ska välja, är det lätt som konsument att se vad jag gör för avvägningar jämfört? För det jag, om jag inte kan, så kanske jag ser bara att en jacka är väldigt dyr, en jacka är billig. Ja. Jag köper den billiga såklart, om jag inte vet. Går det liksom, har ni något ansvar där för konsumentens val, eller hur tänker ni kring det? Ja, men vårt ansvar är väl att vi ska inte sälja dåliga grejer. Vi har en väldigt transparent betygssättning och kommentarfunktion kring produkterna. Så det är inte så att vi skriver en konsument ett betyg, så syns det. Och det är liksom riktiga betyg. Det är väl en sak. Du hade den första del på frågan. Jo, men just det här med att informera, eller om jag vet vad jag väljer bort. Ja, precis. Mm. Och kvalitet är ju kanske svårt att gradera så. Mm. Och liksom, som jag sa, vi har de här preferred attributes, att vi är en produkt blue sign, så går det att säga att den är blue sign på vår sida. Vad betyder det? Blue sign är ett sätt att producera det, framförallt mycket mycket polyester där man har en standard av att producera det med så lite miljöpåverkan som möjligt. Det finns bara sådana standarder. Men vi har ju inte valt att gå och göra egna miljöpåståenden och säga att det här är en, tycker vi, en bra produkt. Det är ett känsligt område, och man ska ha ganska mycket på fötterna innan man kan göra det, för annars man tittar rätt så mycket på det inom marknadsföringen, att man inte gör egna miljöpåståenden som inte är väldigt tydliga och lätta att förklara. Ja, just det, att inte gå ut och garantera någonting eller sätta en stämpel. Nej, men sätta en stämpel på att det här är en grön produkt. Då måste man verkligen tala om varför det är en grön produkt och vara väldigt tydlig med det, och det ska gå att förstå hela vägen. Så den vägen har vi valt att inte gå. Att då inte använda sig av märkningar som bara blir en Som vi tar fram själva, det gör vi inte. Just det. Jag ska släppa in en fråga också från rummet, ska jag säga. Christian? Jättespännande grejer, och vi tangerar en del av de frågorna som har kommit in här då. Så jag tänker att det är väl passar vi jättebra. Vi har en här då som ni var inne och pratade om. På er då hemsida kan man läsa produktspecifikationer och recensioner. Toppen om det även gick att se hur hållbarhetstänket är kring dem. Och det var väl precis det man pratat om. Men då tänker jag, eftersom jag också har lyssnat med, du nämnde i din presentation till exempel att ni har koll på problematiska kemikalier. Ni har också liksom, beroende på om det är egna produkter ni tillverkar. Men du nämnde också plaster som kan vara problematiska och så vidare. Kan det vara någonting som går att läsa av på produktsidorna? Ja, kanske. Men jag skulle ändå säga då liksom att pratar man om att man vill göra ett litet klimatavtryck, då handlar det väldigt mycket om att du kan använda produkten länge. Och då är man tillbaka på produktkvalitet. En sak som vi har funderat på och som vi nog kommer införa, det är det här jag pratade om, att vi flyger inte hem produkter som är försenade. Det skulle faktiskt kunna vara någonting. Jag har inte sett det någonstans, men vi har pratat om det, att lista att den här produkten är flygfri. Alltså att den inte har flugits någon gång under transporten. För det blir väldigt, väldigt belastande. Så man, jag ska inte säga att det inte spelar någon roll, men mycket av det man kan göra om du väljer ett återvunnet material, då kan du spara kanske 10% på produktionen, på klimatavtrycket.
Men du förstör väldigt mycket av det om du sedan lägger det på ett flygplan och flyger det från Asien hem till Europa. Så det är vi faktiskt lite inne på om vi skulle börja och utmana branschen lite grann och säga att kunderna har möjlighet att välja flygfria produkter. Men vi är inte där än, men vi på vår egen produktion så är alla produkterna flygfria. Mm. För sen nämnde du lite andra saker både i presentationen och här i samtalet. Och då var det här att det stod om bättre konsumtionsmönster och nya affärsmodeller. Också då med tanke på en fråga. Har ni några planer på att titta på att köpa tillbaka eller att konsumenter har möjlighet att lämna tillbaka kläder som de liksom inte vill ha? Antingen att det är ute ur modet eller den är lite trasig eller på något sätt. Att det är på det sättet. Men vi har tittat på alltihop där egentligen, men vi har pratat om second hand, reparationer, uthyrning. Och det vi har landat i är att det som ligger närmast och där vi kanske har ett värde att tillföra, det skulle nog vara uthyrning i så fall. Och då tror vi så det kommer vi nog lansera då, och då blir det förmodligen icke hudnära produkter som har ett visst värde där. Eftersom vi har ett flöde in av nya produkter så skulle det vara rimligt att vi erbjuder uthyrning på dem, och då kanske vi kan göra det på ett sätt som inte så många andra kan, så att vi tillför något värde. Däremot tror vi på second hand, så tycker vi att det finns ju mycket aktörer redan. Blocket är ju väldigt väl fungerande, det finns ju jättemånga. Så frågan är liksom om vi tillför någonting, om vi skulle börja sälja second hand, eller om det bara skulle bli ett snyggt initiativ som man liksom kan prata om. Och då har vi väl landat i att det kanske är det senare, och vi tror inte att det skulle bli ett initiativ som skulle vara hållbart ekonomiskt för oss, utan det är förmodligen någonting som vi skulle få betala för att driva, och då är frågan, ska vi göra det eller ska vi lägga de pengarna på något annat istället? Så det som ligger närmast till hands för oss är väl uthyrning av en del icke-hudnära produkter som har ett visst värde. Man ska ju veta det också. Det finns ju inget, om man pratar om uthyrning, så finns det ju ingenting som slår ifall du själv använder din produkt hela dess livslängd, så att säga. Det är ju sämre ur ett klimatperspektiv om en produkt är uthyrd till 10 personer och sen den är slutanvänd, eller om du har använt den tills den är slutanvänd. För då har du blandat in massa transporter, antingen av personer som ska komma hem till dig och hämta den, eller du ska skicka den hit och dit. Så uthyrning kan ju vara väldigt bra, men det allra bästa är ju om man använder sin produkt tills den inte går att använda längre. Och sen kanske återvinner den eller någonting. Det finns ju vissa av våra produktkategorier, tält till exempel. De kanske mest ligger hemma i garaget och de kanske inte används tills de är slutanvända. Och då är det rimligt att man hyr ut dem i så fall. Ja, just det. Kanske löser det i lokala till exempel nätverk, för ni är ändå en e-handel så att säga. Vi är en e-handel, det blir transport, och vi har liksom inte sett att vi skulle göra det så mycket bättre än det som görs idag redan. Nej, just det. Ja, men viktigt är som du säger att inte gå in i något som redan funkar eller något som kan tas av någon annan aktör. Vad är ert ansvar? Nej. Vad är andras ansvar? Ja. Eller hur kan vi komplettera varann, tänker jag också. Ja, vi vill inte göra någonting som bara för att det låter bra och sen hyr vi ut eller tar in 20 plagg om året. Liksom. Vi har sett lite sådana exempel. Vi har tittat på bolag som har gått in i det här och sen har det liksom inte tagit fart. Och sen har de lagt jättemycket av sina resurser som av hållbarhetsarbetet på det. Då. Mm, just det. Ja, men det hör lite ihop med du nämnde det här med skulle det mest kanske låta bra för oss men inte vara så bra egentligen. Och sen pratar du också om det här med märkningar som kanske inte säger så mycket. Och jag möts mycket av att folk pratar om det här med greenwashing. Att det känns som att det har gått lite inflation i det här med att försöka sätta stämpel på att vara hållbara. Liksom. Är det något som ni tänker kring, eller hur ser du på just det begreppet? Det är det jag håller på med här ikväll. Är det här en del av greenwashing eller vad skulle du säga? Jag hoppas inte det. Men
Ja, men green, ja, ska jag säga om det då. Vi försöker att vara väldigt transparenta med det vi gör och liksom både prata om det vi gör och liksom väldigt sakligt att det här gör vi, men det här gör vi inte, och vi ser de här utmaningarna. Så att jag tycker det är lättare att berätta om vårt hållbarhetsarbete när man får skriva lite grann om det och det blir några sidor, eller man har tid som jag har nu att prata om det. Att ha enskilda initiativ och sätta ut stämplar eller göra så. Ja, det är väl mer risk att det blir greenwashing där, tycker jag. Så jag tycker ju hållbarhetsarbetet passar bättre när det blir ett lite längre sammanhang och man får prata lite längre. Mm. Ja. Mm. Ja, men jag liksom nämnde, det är lite för komplext. Alltså, ska man förstå en märkning så behöver man förstå ganska mycket bakom, eller om det ens, om märkningen ens betyder någonting, eller så. Vad säger den mig som konsument? Ja. Att det är svårt. Men då har ni valt bort en del sånt, om jag förstod det rätt innan, alltså en del märkningar. Och... Ja, men vi har sagt att det finns vissa märkningar, jag nämnde BlueSign, det finns vissa produktionsmetoder till exempel, så kan man producerar tyg, det är väl vanligast i polyester, så istället för att man som man vanligtvis gör det, att man producerar tyg, antingen sticka eller väver det, och sen när man ska färga det så doppar man det i ett stort vattenbad som är färgat, och sen får det den färgen och sen släpper man ut vattnet. Så kan man färga de här plastkulorna istället innan man spinner tråden, och då blir det både mer färgäkta och det blir mycket mindre kemikalier och mycket mindre vattenförbrukning naturligtvis. Mm. Så det har vi som en aspekt då, att är det producerat enligt, det finns många namn på det här, dope dye, spin dye eller solution dye, då finns det möjlighet att filtrera på det på vår sajt. Istället för att säga att då gör vi inte så att vi sätter en stor grön splash på de produkterna och säger att de är bäst. Men är det någon som är intresserad av att leta efter sådana produkter så ska man kunna hitta det. Sen ska jag säga då att vi har lite tekniska utmaningar på sajten. Just nu kan man bara välja en sån aspekt per produkt. Så vi jobbar på att få till det bättre. Så nu måste man då välja vad man vill. Ja, det är det också. Jo, men jag tänkte, det kommer in också på det här med, du nämnde ju det innan också med konsumtionen som en bit. Du har ju nämnt i lite olika skeden det här med att det bästa ni har sett eller vad forskning visar är att om jag köper en produkt som är hållbar som jag använder och använder till det slut, så är det det bästa. Och då det kommer in på det här med konsumtionsmönster och så, och hur... Alltså det här med, ni får säkert den frågan rätt mycket, men om du skulle vilja berätta mer kring hur ni tänker med till exempel kampanjer och Black Week, Black Friday, det är initialt liksom att vara med i det här med överkonsumtionen vi var inne på, liksom risken att det hamnar där, kontra att ni fortfarande förstås, som jag förstår, behöver gå med vinst. Hur ser man liksom på det ansvaret för överkonsumtionen jämfört med att sälja liksom, och just de här typen av initiativ? Ja, men det är väldigt relevant. Om man tar Black Week eller Black Friday så är det väl så att då hamnar ju allting i blixtbelysning på något sätt. Men det är ju inte så för en konsument att om de köper någonting på Black Friday så är det en sämre produkt bara för att den är billigare. Så är det ju inte. Nej. Utan det är ju egentligen samma frågeställning under Black Friday som under hela året, att behöver jag verkligen den här produkten, annars ska jag inte köpa den. Sen kan jag väl se att vi är ju en del naturligtvis av det här, att vi sätter produkter på marknaden och vill sälja dem. Men det vill vi ju inte, vi vill ju inte sluta sälja produkter, utan då får vi försöka göra vårt jobb kring produkterna så bra som möjligt. Men vi är med på kampanjer och även på Black Friday och Black Week och vad det har blivit nu. Just det. För där har jag ju sett som är att det är ganska många företag nu som börjar liksom bojkotta det, eller vad man ska säga, just som ett ställningstagande. Om du vill köpa produkten i juni och behöver den då, ska du göra det, och alltså så där, så att man inte
pressar på det här med konsumtion och överkonsumtion just här. Mm. Är det något ni har funderat på eller är det inte aktuellt? Liksom så? Vi har haft uppe diskussionen, men för oss är det... Det är ju en stor del av julhandeln som ligger där. Vi har alltid varit beroende av julhandeln. På något sätt är det ju det som har ändrat sig, att mycket av julhandeln hamnar i november nu. Sen har vi fortfarande en del här. Men vi skulle inte klara oss utan den försäljningen. Och jag kan väl också tycka att det blir... Ja, men ska vi bojkotta Black Friday, Black Week, för att vi säljer varorna billigare då? Och sen tycker jag att det är bättre att vi säljer dem i december när de kostar mer? Ja, kanske. Jag vet inte. Ja. Mm. Det är en avvägning där att göra då. Men just för det här med att det är ju igen det här med ansvar. Vems ansvar för konsumtion du pratar om, att så här, det är fortfarande, även om det är Black Weeks, konsumenten att fråga sig, behöver jag den här produkten? Då är man ju ner på konsument och det är väl en svår samspel där. Mm. Vad är företags ansvar och vad är konsumentansvar och så vidare. Absolut. Vi släpper in fråga som har kommit in. Christian? Precis, jag har faktiskt lite på det ni pratade om tidigare först. Nu använde vi rubriken greenwashing, men det handlar egentligen om två saker. En har jag fått som från en fråga då, är 1%-kampanjen. Var har ni valt att pengarna ska gå till och varför just dem? Vi har valt... Eftersom vi är verksamma i huvudsak i Norden, så har vi försökt hitta något initiativ i varje nordiskt land egentligen. Sen tycker vi om skog, och då har vi också gått samman med naturarbetet, alltså, som jobbar med gamla skogen. Det är ju mer kanske tycke och smak, men vi har försökt hitta organisationer som vi tycker gör bra saker som behövs i samhället. Mm. Och vi försökte hitta något i varje nordiskt land också. För då hade jag, du nämnde också i din presentation där om att ni har infört nu att man kan ge donationer då när man betalar för sina produkter. Och just nu gick det också till en gammelskog jag för mig att du nämnde. Och där är då frågan, skulle du se en möjlighet för konsumenterna att få rösta eller välja vad de skulle vilja att de här gick till? Både då 1%-kampanjen och donationerna, eller det andra stödet ni går. Skulle ni vara öppna för en sån möjlighet? Det så skulle man kunna göra, absolut. Sen kan jag tycka lite det är skönt med att hitta en långsiktighet i det här också. Att de föreningarna vi har börjat stötta, att de vet att det kommer lite pengar varje år. Det är väl mer, jag vet inte om liksom miljövinsten blir större för att man skulle rösta om det eller inte. Så det är väl mer tyck och smak där, kan jag väl känna. Mm. Ja, och sen på det här med konsumtion och Black Friday och det som ni var inne på, så har jag fått en, varför är det alltid rabatter på hemsidan? Känns konstigt. Mm. Ja, precis. Det blir ju lite av en dåres försvarstal, säger jag när jag ska förklara det. Men vi är ju en del av, det är väldigt konkurrensutsatt marknad när man jobbar med e-handel, så att vi märker ju det, att när vi inte har rabatt eller när vi inte har ett konkurrenskraftigt pris, då slutar vi sälja. Så att vi tror ju att vi behöver göra det för att fortsätta sälja egentligen. Sen återigen så vill jag väl ändå säga det då, att produkten du köper blir ju inte mer miljöbelastad för att du får rabatt på den. Utan det stora problemet med den är ju om vi är med och driver en överkonsumtion. Det är väl det som är. Och det kan man ju göra, det kan man väl också egentligen då hävda, att all marknadsföring överhuvudtaget syftar ju till att vi ska konsumera. Sen om det är via rabatter eller om det är via någon annan typ av marknadsföring, så är väl ändå
syftet med marknadsföringen, att vi ska konsumera. Vad ser du där för, men jag tänker där, du pratade om, men lite som jag förstod det då, att med rabatten och så, så blir det också ett sätt att liksom hävda sig med konkurrensen. Finns det liksom företagssamarbeten för att gemensamt försöka få ner det här med att inte hamna i överkonsumtion, eller är man verkligen konkurrenter? Jag tänker andra friluftsföretag och så vidare. Alltså, finns det liksom något sånt, eller är det en helt annan värld? Jag tror man ska nog akta sig för liksom prissamarbeten, för det blir ju kartellbildning. Ja. Då kan man hamna i fängelse. Ja, men inte på det sättet. Nej, det är inte, dit ska vi inte gå. Men just det att liksom, du får gå ut. Ja. Mm. Nej, men det ska man nog inte göra, utan det är ju, där är ju tanken från lagstiftarna att man vill stå på konsumentens sida och att konkurrens gynnar konsumenten i det att man får bra priser. Det har ju varit tanken där. Och sen lever vi i en värld nu när vi pratar om överkonsumtion istället. Mm. Jag tänker att det kommer hända, inte att vi kommer gå till att det är okej med kartellbildning, men att det kommer att hända saker på den här, i den här delen, för att det är just det, vi kan inte ha den här överkonsumtionen som ändå är, och att vi marknadsföring, reklam, allt det på något sätt gynnar, vi ska veta vad vi har för val, men vi ska inte hamna i en överkonsumtion. Nej, så det är utmaningen framöver, helt enkelt, helt klart. Jag tänkte också en fråga där på konsumtionen som vi har fått in, och det är det här med att, om vi var inne lite grann på det här med att hjälpa konsumenten att göra rätt så där med olika sätt på hemsidan. Men jag tänker, om du skulle vilja skicka med, om det är en konsument som verkligen vill göra rätt så långt det är möjligt, vad är dina råd, eller vad skulle du skicka med till den konsumenten, så att säga? Vad ska man tänka på för att liksom ur ett hållbarhetsperspektiv göra så rätt som möjligt? Vad är de viktigaste delarna att tänka på eller känna till? Nej, men det är nog att komma tillbaka till produktkvaliteten. Medvetna köp, att man köper det man behöver och planerar sina köp. Det skulle jag. Och sen, du frågade ju innan, hur ska man veta vad som är bra kvalitet? Det är en väldigt bra fråga. Det är en väldigt bra fråga. Vi försöker ju skriva bra produkttexter och försöker, som sagt, vara transparenta med kundbetyg och så vidare. Men jag tror ju att det här man ser nu då, när man pratar om återvunna material, det har en viss effekt, men det bleknar om du jämför med ifall du kan använda produkten under en längre tid. För det ser man väl väldigt, väldigt mycket nu, liksom att ja, men det är 50% återvunnet eller 100% återvunnet. Ja, det är ganska bra, men pratar du ett klimatperspektiv så är ändå det viktigaste att du köper en produkt som du kan använda länge. Just det. Och där, vi fick in en fråga, det här med att lita på, om jag väljer då att jag vill att min produkt ska hålla länge, så jag läser på och jag väljer en produkt som är dyrare. Är det nödvändigtvis, blir jag mer garanterad bättre kvalitet för en dyrare produkt? Eller hur kan jag lita på hållbarheten om jag går upp i pris? Eller är det, behöver man vara mer insatt som konsument, skulle du säga? För att göra dem sannolikheten ökar ju. Så är det ju. Så är det ju. För det kostar ju, kvalitet kostar ju. Men sen betyder ju inte det att man alltid får vad man betalar för när man köper en dyr produkt. För det, så behöver det inte heller vara. För det kan ju vara att det är någon som tjänar jättemycket pengar på den produkten. Och liksom de har byggt ett varumärke som gör att de kan ta väldigt mycket betalt. Så att det är väl, men det finns ju mycket forum att läsa på i. Och liksom att man studerar innan man gör sitt köp. Just det. Vi försöker ju samla in en hel del sånt också i hållbarhetsstugan för att liksom hjälpa. För det vi möter är ju många som känner att det är övermäktigt att vara den här hållbara konsumenten. Jag behöver
kunna precis hur jag ska ta hand om just det här plagget, och jag behöver ha specialmedel för att tvätta det, och jag ska läsa på innan jag köper och så vidare. Det finns en känsla av att det blir så övermäktigt att man vill lägga mer ansvar på företagen, upplever jag. Men det är väl en ge och ta där, förstås. Vi släpper in en fråga. Christian? Ja, just på det här då med hållbara, alltså hållbarhet. Både i din presentation, Stefan, och sen har vi också frågor kring det. Du nämnde där nämligen att ni jobbar med reservdelar och reparationskit, tror jag, på sista bilden har jag för mig. Och en fråga som jag har fått här är... Eller mer än ett önskemål. Jag skulle vilja se instruktioner och beskrivningar på hur jag kan underhålla och laga det jag köper. Och jag har själv tittat in här under kvällen och tittat på er hemsida, och ingenting jag direkt sett på någon produkt, men däremot har jag sett under era guider så finns det exempelvis hur man underhåller sina skor eller kängor, tror jag. Men tillbaka till den här frågan, är det någonting som ni är på väg att lägga upp, eller är det så att både frågeställaren och jag har missat var det här kan finnas? Nej, men det är ju jättebra puck, och den tar vi gärna till oss. Vi, det är inte så att vi inte har tittat på det, men jag tror att vi har mycket mer att göra. Sen kanske det är så att det blir, man får gruppera ihop det. Det är ju ett ganska stort utbud av produkter, som man kanske liksom får göra det i form av guider istället, och att man tittar på vad behöver man tänka på ett merinounderställ, och vad behöver man tänka på en skaljacka och så vidare. För jag tror inte, det är nog inte så att produkterna blir så unika så att det ena merinounderstället vårdas på ett annat sätt än det andra merinounderstället, utan det är nog på den nivån som kunskapen finns, tror jag. Och att det blir riktigt produktspecifikt, det tror jag inte, utan det är ju mer liksom, ja, men ett polyestertält, då hanterar man väven så här, är det ett nylontält så hanterar man väven så här. Och där är just en då, kanske inte en fråga från en här, utan mera bara ett utrop: dessa jävla dragkedjor. Och det tror jag är menat, just att det är väl en vanlig del av en produkt, oavsett om det är kläder eller utrustning såsom tält eller sovsäck, som går sönder eller orsakar problem. Och de skiljer sig kanske inte nämnvärt åt, men har ni själva stött på att just det är ett problem, och har ni funderat på hur man kan jobba kring det? Ja, det är ändå, precis, jag ska inte säga att det är lätt att hantera, men där nominerar vi ju numera då kända dragkedsproducenter, och då blir det markant mindre problem om man tar en bakkvalitet på en dragkedja. Det finns ju några bokstavskombinationer där man ska leta efter. Okej. Ja, vi börjar tyvärr gå mot slut av våran tid. Ja. Det är några minuter kvar tills vi behöver säga tack för detta. Ja. Så att vi ska avrunda lite grann. Vi har hunnit igenom en hel del teman, men det finns mycket, mycket frågor kvar. Men förlåt att jag bryter in. Jag har bara ett enda område kvar som har kommit tre frågor. Och som rör samma sak. Jag hoppas det är okej att jag hinner ställa dem, Julia. Ursäkta att det bryter in. Och det är angående det här med transporter. Då har vi fått den här frågan. Vad gör ni för att minska returerna? Och en annan har skrivit: alla storlekar verkar vara annorlunda. Det gör att jag måste beställa hem flera olika storlekar och sedan returnera. Kan man inte ha mått istället för storlekar? Mm. Jag tänker båda två inne på samma sak egentligen, att man behöver returnera när man köper just med e-handel. Då blir det ju, det ställer ju till det både för oss och för miljön. Det man kan säga om returer är väl att där finns det ju ingen konflikt mellan det ekonomiska och det hållbara, utan returer är väldigt kostsamma för oss också, så därför är det
motiverat att jobba med det. Sen kan vi göra mycket mer än vad vi gör idag, men det är ju, det vill vi ju verkligen minska returerna. Om man pratar om storlekar där, så är det ju ganska konstigt egentligen att det är så svårt att få till storlekar. Mått är nog ganska komplext också, att lära kunderna att mäta. För plagg är ju inte tvådimensionella, utan de är ju tredimensionella. Så det är ju en hel profession det här, hur man gör måttabeller på kläder. Jag trodde en gång i tiden att det var en ganska enkel sak, men det är det ju inte. Och det är just för att kläder är tredimensionella. Men man kan ju vara frustrerad över att vi inte har kommit längre i att standardisera storlekarna. För det är ju som att de skiljer ju ofta mellan varumärkena då. Så jag förstår den frustrationen. Det är möjligt att det kommer tekniska lösningar. Det börjar ju dyka upp en del sånt här, att man kan skanna sin kropp och att man kan skanna produkterna. Så det vi letar också efter sånt. Toppen. Jag tänker en bara sån sista innan. Det här med utmaningar. Vad är, om du skulle nämna en eller två grejer, vad är de stora utmaningarna för att ta större kliv mot, alltså bli ännu mer hållbara som företag? Vad är liksom de där är skaver, det här gör det svårt för oss att liksom ta större kliv? Går det att säga? Ja, men precis. Vi pratar man klimatavtrycket på de enskilda produkterna, så tror jag att den stora kliven kommer ju om vi kan få våra leverantörer att välja smart, bättre energi, bättre källa av el, och sen också titta på material och sånt där. Men det är nog där vi har, om man tittar på produkterna och liksom ska minska klimatavtrycket av dem. Dels det vi har börjat med, att sluta flyga hem grejer, men också att om vi kan få våra leverantörer att kanske investera i solel eller vindkraft för sin produktion. Mm. Det skulle bli ett stort steg. Mm. Och vi hoppas att vi kan komma dit. Okay. Sen annars som bolag, så det här som vi har varit inne på många gånger, så brottas vi med, som många andra då, med att vi söker tillväxt och behöver sälja mer för att nå våra mål, samtidigt som planeten behöver att vi konsumerar mindre. Och det får vi försöka och hitta bästa möjliga lösning på. Vad vi tror är det här att hela tiden förbättra kvalitet. Det är väl ett tydligt ansvar som vi bör ta, skulle jag säga. Det skulle jag väl säga också då med om du hade någon fråga innan om vad konsumenterna kan leta efter när de köper kläder. Att, jag var ju inne på det här att vi inte ska ha flugit hem produkterna, men det man absolut inte ska göra är ju att köpa produkter som behöver flygas till dig. Det blir ju också en väldigt klimatbelastning liksom, om man köper något från, vet jag, södra Europa, USA, kanske till och med England eller Kina, och som direkt därifrån ska gå med flyg hem till dig. Det blir ju en väldigt belastande produkt naturligtvis. Ja, men tack. Nu har vår tid runnit ut. Jag vill tacka dig jättemycket, Stefan, för att du kunde komma hit och att vi kunde ha det här samtalet. Det är jättevärdefullt att få veta mer och få inblick i just hur ni tänker och hur det går och vad det finns för utmaningar och sådär. Hur kan vi som konsumenter tänka och hur kan ni som företag tänka? Så jättetack för det. Jag vill bara säga att i chatten alldeles strax så kommer vi att lägga en länk till hållbarhetsstugesidan där man kan läsa mer om man är intresserad av det. Att där kan man starta eller vara med i en cirkel eller en stuga där man kan prata vidare om de här sakerna som vi har varit inne på idag. Det finns en hel del material att ta upp om man är intresserad och också jobba lite praktiskt med just det här med att få produkterna att hålla längre. Så pratar vi om
Vad kan vi välja för typ av material för att det ska hålla längre och hur tar vi hand om det och också hur kan vi laga när det går sönder för att faktiskt få produkterna att klara av att leva längre. Och bland annat så har vi fått möjlighet med returer och sånt som ni inte har kunnat ge vidare till second hand butiker för att det är trasigt har vi kunnat få in från Out North för att kunna hjälpa oss åt att laga och få det att få ett nytt liv. Så det är vi jättetacksamma för. Men med det säger jag stort tack och så hoppas jag att vi ses igen för kommande samtal om absolut. Något annat tema framöver. Ja. Tack så mycket. Yes, tack för det. Ha det gott.